Hej! Jag filmar mig själv eftersom att jag filmar. Nu idag ska vi ha audition till Puffs nästa uppsättning, The Wedding Singer. Namn är Ylva Hilbe. Tja! Jag som är Ylva. Jag är ordförande i Puff och regissör för vår års föreställning The Wedding Singer. Jag ska spela en liten biroll som heter Holly. Hon ska vara lite sexig, lite rolig, och jag vet inte hur man är rolig, men... Men sexig, det vet du hur man är. Ja. Eller alltså, va? Okej. Kanske. I vår förra föreställning spelade jag Askungen. Jag har även regisserat både Askungen och Du toppen i lekal. Jag är så peppad att ta mig an detta nya äventyr med glitter, glamour, rosa jackor, lila ögonskugga. Alltså Oscar, jag håller på att presentera mig. Kom inte! Sluta lite på varma. Hej Ylva. Ska hon säga. Vi syns.